Oj, vad du var trött, va? Kom en liten present. Tack. Varsågod. Vad fint du slått in den. Tack. Oh, grattis till mig. Jag fyller 25. Wee. Sen har redan börjat här. Får inte jag öppna den? Det är hennes present. Det är inte din present, Selma. Kolla så fin. Den här stora buketten. Tyvärr kan ni inte se den så bra för att det ligger en katt på den. Kan man få se, Selma? Kan du flytta dig lite så man kan få se? Katten, kan du flytta dig? Tack. Kolla. Så, aj! Fan vad nice! Grattis till mig själv. Nu får vi släcka ljuset. För det börjar komma stearin på min macka. Nu ska det bli gott med macka. Jag har hunnit bygga det här första paketet och så här blev de så himla fina. Alltså det känns verkligen inte som att jag är 25 år. Det känns liksom jättekonstigt för att åren mellan typ 18 och 25 nu. Alltså i mitt huvud så har det bara gått kanske 2, max 3 år, alltså inte mer. Jag har hunnit göra jättemycket men samtidigt ändå ingenting. När mina föräldrar var här förra helgen så sa liksom Hebbe samma sak, att hon så här. Det känns liksom inte som att jag har hunnit bli 25. Hela corona-händelsen är ju en stor anledning till att många liksom inte riktigt så här kan greppa tag om hur många år som egentligen har gått. Jag förstår verkligen det för att så känner lite jag också. Och jag förstår att folk som är yngre än mig känner av det ännu mer. Alltså folk som typ fyllde 18 när det hela började. Som liksom inte har kunnat göra alla de här sakerna som man liksom vanligtvis brukar göra vid den åldern och sådana saker som liksom jag gjorde när jag blev 18 liksom. Allas 18-årsfester som man gick på. Alltså jag festade varenda helg, var ute på klubben varje helg. Jag har åkt till Magaluf. Hela liksom studentupplevelsen, alla nedräkningsfester. Alltså allt det har ju verkligen tagits bort från er som liksom var i den åldern när det hände. Jag lider verkligen med er. För det är ändå sådana saker som liksom, alltså det formar ändå en som person. Så jag förstår ju verkligen att folk som är yngre än mig känner det ännu mer. Att man så här verkligen har tappat bort 2-3 år av sitt liv. Och att man inte känner att man kanske har blivit äldre direkt. Men jag har absolut ingen så här rädsla för att bli äldre. Jag vet att många typ har väldigt stor ångest över att bli äldre. Men jag är typ helt tvärtom egentligen. Jag längtar typ tills jag är 40. För i mitt huvud så är livet liksom bra då. Då tänker jag liksom att du har mycket saker i livet liksom hunnit ordna upp sig. Eventuellt att man kanske har lite mer pengar, lite bättre ekonomi. Jag vill liksom inte ha några barn och sånt här, så jag ser liksom bara den tiden framför mig som att jag kommer ha jävligt kul. Så jag är med så här att jag liksom, jag längtar till att bli äldre. Jag intalar mig själv att liksom så här,
hela 30-årsperioden, 30-40, kommer att vara liksom sjukt nice. För att 20-25 har sugit röv. Och man brukar ju säga att man så här, man blir mogen typ vid 25. Jag tycker typ det. Jag känner lite att så här, jag har insett vad jag liksom, vad som är viktigt för mig i livet och hur jag vill leva mitt liv. Och att så här, i flera år har försökt leva mitt liv utifrån hur andra tycker att man ska leva livet. Och typ försökt sträva efter drömmar som inte ens är mina egna drömmar. Och att liksom det här livet som samhället liksom målar upp som liksom är det ultimata livet som alla ska vilja leva. Det är ett liv som jag inte vill leva. Och det känns liksom bra för att då kan jag fokusera på att göra det som jag tycker är roligt och det som jag vill göra och skita i vad alla andra tycker. Här har ni dagens outfit lite snabbt. Jeans och en tjocktröja. Vi finner ett plagg i outfit idag. På röka byxor. Ja. Svarta strumpor. Mm. Tröja. Vad har tröjan för färg? Beige. Ja. Sebbe, var ska du ta mig och äta lunch? Yummy. Yummy. De, I Tågaborg. Ja, de gör så här ramen och sushi. Så vi ska testa ramen för vi har aldrig ätit det på... Alltså, ja. Vad det tror var hemma. Ja. Så det är spännande. Och vi blev tipsade om det här av någon grabb när vi var fulla en gång på vägen hem från stan. Ja, på bussen. Ja, för vi satt och körde. Snackade om vi skulle hoppa av så vi kunde gå till Satena och köra en donka. Ja, så sa han att det var gott. Och sen dess så har vi velat testa det. Ja, vi har aldrig gjort det. Nej. Men vi får se om vi hittar dit. För jag är lite osäker. Men jag tror att det är bara typ ner gatan där. Men vi har vanliga otur. De hade semester eller någonting så det var stängt. Så de öppnade på fredag igen. Så vi tänkte vi ska gå bort till thai-stället. Där vi brukar beställa thai-mat om vi beställer thai-mat. Och äta där istället. Så här är det god mat. Det blåste så jävla mycket och solen lyser så jättestarkt. Så mina ögon har runnit as mycket. Mitt smink är alltså helt förstört. Vi får se om jag kan försöka rädda det. Jag var helt svart här under när vi kom hem. Alltså vi måste sluta planera saker för så fort vi gör det så går det fan åt helvete. Det var stängt på det där ramenstället. Sen när vi skulle gå på det thai-stället vi brukar äta på. Alltså de hade typ ingenting gott vegetariskt på alltså lunchen. Deras vanliga meny är ju liksom jättestor. Men nu på lunchen hade de inte den utan det var bara lunchmenyn. Och då var det typ ingenting. Så vi sket i det. Och sen så försökte vi hitta något annat ställe vi kunde äta på. Men vi hittade liksom inget. Och de ställena som vi så kände att vi hade velat äta på, de hade inte öppet. Så vi gick hem igen och sen gick vi in på ett konditori för att allt jag vill idag är att ha en prinsesstårta. Och den var slut. Så nu så ska vi äta våra matlådor som vi har. Dörren är öppen nu igen. Ja, men jag ska göra typen med mot. Snart kommer han fan inte vara en cykel kvar. Jag tänker du ta upp den kanske. Ska du möta upp med den? Men hur ska du låsa den på Maxi? Just. Ja. Kan du inte ha den i cykelgården? Sebbe ska cykla och köpa tårta till mig. Det är jättesvårt att göra detta själv. Cykla försiktigt. Ja, hejdå. Hejdå. Visa nu att du kan cykla. Jag vill se det.
Nej, det kan du inte cykla. Inte den fjärde, det är bara tre som funkar. Så nu under tiden som Sebbe är iväg och kör på tårtan så ska jag fortsätta på bygget med buketten. Där är liksom så här olika paket. Så jag har gjort nummer ett. Så nu så ska jag göra nummer två och sen så är det tre och fyra kvar. Så nummer två är de här blommorna. Det står också så här vid varje, alltså vad det är och så. Så det är lite trevligt. Kolla så söt Sebbe. Han bara, vilken färg vill du ha? För det var massa olika tårtor. Kolla tårtor. Men jag kan inte cykla med en hand. Nej, så jag att, vet. Ja. Svårt att sätta den i vasen för att den vill typ inte hålla sig alltså så som jag vill att den ska stå, men här är den, där är typ det finaste jag har sett, alltså av alla de här växtlegobyggelserna som finns i den här botanical collection så tycker jag att den här buketten är finast, men jag älskar också orkidén, den ska jag önska mig en julklapp. Titta så va. Åh, vad fint. Ja. Du är jättebra ju. Ja. Jag ställde faktiskt den här ute. För jag tyckte den var så himla fin här. Kolla när man slår sig ner här. Men jag vet inte riktigt om den kommer få lov att stå kvar där. För katterna kommer typ pilla på den. Och jag vill inte att de ska ta sönder den. Men vi testar och ser. Om de är på den för mycket så får jag ställa den någon annanstans. Men den är så fin. Jag och Sebbe har ätit kvällsmat och vi har sett typ två eller tre avsnitt av Love Island. Bara ta det lugnt. Nu så ska vi ta oss till gymmet. Nu är vi nöjda och belåtna med träningen. Jag har fan redan träningsvärk i både låren och armarna. Så vi ska hem och jag ska köpa en liten födelsedagspresent till mig själv. Jag ska unna mig lite. Unna mig. För ett litet tag sedan så släpptes det ett nytt expansionspaket på Sims. Så det ska jag köpa till mig själv i födelsedagspresent nu. Hej Samma. Du kan hoppa till din säng. Hoppa här. Jag håller i stolen så du kan hoppa. Duktig. Här har vi den. Jag ska snabbt duscha av mig. Simset håller på att ladda ner nu så länge. Alltså det ska bli så sjukt kul att spela. Det känns typ som att det här expansionspaketet är typ det bästa expansionspaketet de någonsin har släppt. Nu så blir det en till bit tårta. Nu har jag hunnit spela lite, men jag har inte så här. Alltså jag hann typ så här, göra två simsgubbar, flytta in i mitt hus och det var typ det. Så jag har inte så här kunnat, alltså jag har inte hunnit testa de nya funktionerna med expansionspaketet, så jag vet inte än vad jag tycker och tänker. Men jag har inte tid att alltså spela mer idag.
Klockan börjar bli ganska mycket. Jag behöver gå upp lite tidigare imorgon. Alltså jag har börjat sova så dåligt igen. Alltså jag skulle egentligen vlogga imorgon och cykla och handla, men alltså jag får fan flytta det till fredag, för alltså jag är så stressad. Det enda jag tänker på är att jag har jättemycket att redigera, för att jag har, alltså jag har typ 3 vloggar jag behöver redigera. Och det enda jag kan tänka på, så jag känner bara att det är bättre att planera om imorgon, sätta mig och redigera dem så att jag blir färdig och inte behöver liksom gå runt och tänka på det och ta och vlogga på fredag istället och handla mat då, för att lugna sinnet lite. Men det får vara allt för vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa. Hejdå!